Oj, nu kommer det fler. Välkommen. Tack så mycket. God Marita, fan vilken överraskning. Herregud, det är för jävla roligt. Jag vet. När du blir äldre så ska jag ta med dig till brandstationen i Grums. Du behöver inte vara blyg. Jo, det är du. Det behöver du inte vara. Jag tar hand om dig när du blir äldre. Nej, du borde vara här. Det är folk från Stockholm, det är folk från räddningstjänsten, det är från olika motorklubbar. Det är, alltså du, tjena Tommy. Välkommen. Tack så mycket. Snygge vän på kommunhuset. Slör dig ner. Jag får nog inte brandkläder på dig. Men vad fan, Karlstad skulle ju vara här om med fem man. Tjena, min bästa vän, nummer 17. Det ska bli roligt det här. Och jag får lägga på här nu, för det börjar snart här nu, brorsan. Och du ramlar ingen nu, för då kommer jag kalla dig för klantgubbe resten av livet. Fan vad glad jag är att ni är här. Alltså, det är så jävla roligt, så ni fattar inte. Och jag ska ta upp er två på scen sen. Ni ska bli hyllade, speciellt Jerker som har varit med hela jävla vägen. Hela jävla vägen. Du är en fucking broder, Jerker. Så är det. Det är min favoritspelare, det kommer alltid vara. Mamma, jag ryser som bara, det är så jävla gött här. Ja du, inte en aning vad jag har. Hur brukar du ha på skola? 40? 40 någonting. 40 någonting? Ja, men jag vet ju inte, Jerke. Jävlar vad snyggt, vet du. Showtime! Han är passar ju skitbra för även. Ja, det gör vi. Ja, det är det. Tja. Jävlar, idag smäller det, brorsan. Ja, det gör det. Ja, är du? Ja, vi släpper puckeln. Jag går direkt på mål. 1-0. Men har du nu bestämt dig för vilka som ska köra? Gabbe, Oliver. Robban. Pipen. Det blir kanon där. Ja, så in i. Jag tog några kutrit in och jag kände det direkt där uppe. Det här håller inte. Jag fick springa fort ner. Usch. Nej, men nu blir det så. Det är bara hoppa ut. Pucken ska in i mål. Ja, jag vet. Jag får inte hända med några idag, Pipen. Oj, vart låg glasögonen när jag kom hit då? Jag ska rita upp hur fan jag tänkte här själv. Jag teker. Passar till dig, Robban. Och sen så... Kan han passa dit? Ja, dit ja. Och sen dit. Och där står Oliver. Och så åker du så. Och så gör jag ding. Ja. Perfekta. Skjut inte över. Nej, det gör jag inte någon gång. Ja, Robben. Är du nervös du också? Jävlar vad kung jag ser ut på filmen. Ja. Vårt handskrav var ju så jävla trasiga. Era målvakt kommer inte att må bra efter den här matchen. Då blir det krysset. Två år har hunnit passera sedan jag första gången träffade Kristoffer Skån. I den sista delen av den här dokumentären står Skån på isen. Som en i laget. Det finns ingen bättre liv där. Utav er så vet jag inte vad jag har gjort. Sjukvårdsflaska. Tjenare. Fan, läget. Så där. Ja, jag har mått ganska dåligt nu ett tag. Så var det risigt? Nej, jag har mått psykiskt dåligt. Fan, jag var nervös.
Jag mår inget dåligt, men jag hatar att vara nervös. Men Jack och Tian, han kan stå här, han kan komma upp hit, han kan vara här. De åker och bara flyttar platser hela tiden. Bossa. Hur ska vi göra om de försöker med det du sa innan? Om de kommer och ska droppa? Ja. Ja, men då, exempel om Gabbe står här då. Ja. Följer han med en bit. Kan vi inte ställa pipen i mitten där då, så han får... Ja. Ja. Går det i lås? Eller går det inte i lås? Då gör vi så. Ja. Nu kör vi, boys. Kör vi, gubbar. Den här segern ska vi ha nu. Kör vi över det här grisfältet om mål. Exakt. Området är ett grislag, bara så ni vet det. Jävla bra. Ja, jag måste ha sen klara sig. En gång hade jag 10 doser med mig, det fattar inte jag. Jag tror vi har storsegern redan faktiskt. Om denna Kåberg här lyckas och håller nollan, så är jag jävligt stolt över den idag. Men vinner vi inte då ska jag bränna över den jäveln. Jag ser sur på att bränna över målvakten, så det är dansning här redan. Ja, jag var där på Magnus Uggla en gång. Jävlar vad full jag var. Vi kör det. Jag dansar aldrig. Den är bra, den. Ja. Du, jag såg två som pumpade, men jag vet inte fan, det var inte Gabbe i alla fall, men det var någon kompis igen. Han hade den här minsta prinskörven i alla fall. Och sen kommer det här. Tja, goding. Ja, jag är nervös. Jag kan inte hjälpa att jag är det. Det är magsyran i min mage som håller på och spirkulerar och jävles. Här, går det inget bra, morsan? Säg till så tar de hand om det, vet du. Det är Christmas time! Ja, jag är med! Ja, inte höger bolle bara. Ja, det är klart. Ja. Här är gubbar! Kör upp till mig! Nu är det sprött på mig med dubbla bjärer! Gode vagn! Jag är så nervös idag. Är det så? Ja, men det är inga problem. Jag vet, men jag är det. Oj, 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 oj! Men vad i helvete! Skåp! En lugn nu. Ta ut Nisse igen. Nej, inte det. Åh, vad varmt det är. Jag får nog gå in i omklädningsrum och byta om någon när som helst. Det är dags. Nu jävlar är det dags. Kom här nu, Tobbe! Kör vi, Anders! Målvakten, ställ dig! Jag vill skjuta på dig lite! Kom igen!
Det var gött, det känns med lite ömt i benen, men det ska gå bra det här. Det ska gå bra då. Ja, så in i helvete bra också. Nej fan. Jag ska bara hälsa på domarna här. Hey! Hey! Domarna. Är du med eller? Hej! Jävlar! Oj! Jävlar vilken klipp du har i armarna då, Lunkan! Jävlar vad sjukt! Ja, nu jävlar ska du få se när jag mår du. Vi ska just ha tappat hjälmen då. Det känns så jävla underbart att göra. Oj, oj, oj. Det ser bra ut va? Tryck i armarna, det har jag. Den fastar eller? Åh fan, fastnar jag. Aj! Jävlar vad gött det känns. Ni är helt underbara boys. Det finns inget bättre liv där. Wow, wow, wow. Tjenare. Jajamän. Är du förberedd? Ja det är jag. Så nu får målvakten fan vara beredd då. För idag blir det krysset. Här blir det. Tja, boys! Oj! Vad står det där, Lunkan? T-R-O-D-Ö, vad fan är det där? Pipe, vad är detta för jävla företag? Det där känner inte jag igen. Det där har jag aldrig tänkt på. Ja, det är hockeyläger. Aha! Aha, jag har aldrig tänkt på det där då. Det känns så jävla gott, Tobias. Ja, det känns lite i benen, men det skiter jag i då. För idag ska vi bli fulla på julbordet i Lövera. Nej, idag ska vi dansa jävlar i namma. Det kommer bli en magisk kväll. Som jag har sen kommer du glömma, tror jag. Kom igen, pipa i full fart! Kom igen, Emil! Känns så jävla gött att ha er med i min line. Ja, känns jävligt bra. Ja, det gör ju det. Alltså, jag känner mig så grov, Gabbe, så det är helt sjukt. Du är ju grov. Ja, jag vet. Jag ser så jävla rå ut. Det är du och jag som liknar Ronny Bombus och är det. Det är vår kompis där. För detta i alla fall. Ronny skulle ha varit hemma, men han kom ju inte. Fan vad besviken jag är. Aj! Fan! Aj, jag tror att någon får hjälpa mig att tejpa lite mer här sen. Ja, det börjar bli. Jag vet inte fan vad det är. Jävla skitklubba. Jag ska inte hålla fel på. Nej, men jag menar att det blir lite smutsig på den. Ingen bra. Nej, men det försvinner ju sen. Ja, ja. Får jag se nu, Gabba, att du gör hårt. Skjut hårt, men säkert. Så han inte blir för nervös, målvakten våran. Oj, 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 oj. Jävla vilken dragning. Utan hockeyn så vet jag inte hur vi skulle ha klarat oss. De har ju öppna armarna helt och hållet till 100% för henne. Ställt upp i vått och torrt.
när det har skett mycket. När Kristoffer har varit nere psykiskt så är det ju dit han har gått. Och det är ju där de har hjälpt den. De har skött det otroligt bra. Här är Grums. Vad stolt du ser ut, mamma. Det ska du vara. Ja, det var snyggt! Oj, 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 omord säger jag bara. Nej, nu går jag och väntar, går in i omklädningsrummet och förbereder. Bra, färdig. Ja, ja. Vad är det för position då? Det får du se sen. Jag blir åka av, så nu håller ni er omord, för era målvakt kommer inte att må bra efter den här matchen. Är du med i den här? Ja, det vet du. Lycka till nu. Ja, det är väl. Det är världens snällaste det där. Ja, det är det. Ja, det är det. Är du nöjd? Så in i helvete! Jag var råladdad, det var jag. Nej, jag vill sitta så här. Jag kör mig helt... Nej, men jag tycker ni är mina... Ni är så snälla och tar hand om mig, boys, att... Jag skulle ha köpt en julklapp, men jag hann inte i år, men det får bli nästa år. Oh, fy fan. Det kommer bli sjukt där. Vem är det som är lagkapten idag och går fram till domare? Är det du, Oliver? Mm. Vad brukar domare fråga er när ni går fram liksom varje match? Ska jag komma ett avsnitt? Ja. Spela bra. Mm. Omor ska sköta sig av han. Annars jävlar. Domen blåser i pipa. Sen sticker han mot mål. Tallberg kommer i sin fart. Pang, 1-0 direkt. Han ska sitta. Jag trodde det var Nederman som skulle döma oss idag, men... jag pratade med Nederman för några veckor sedan att jag ville att han skulle... vara här och döma min match, men så blir det ju inte. Man kan ju börja fundera vad han, eller just det här kärringen, han ska ju barn igen, ja. Det känns så jävla gött att, ja, jag vill inte beskriva känslan, det pirrar faktiskt. Pirrar för dig år, eller? Ja. Ni är för goda, helt enkelt. Det är ni. Utav er så... vet jag inte vad jag har gjort. Nej, nu är jag fan med redo. Hjälper du mig på med hjälmrör? Jag vet du, Tomba! Vad fan! Vad i helvete? Oj! Vad fan är det här nu då? Ja, men vad i helvete är det här? Vad är det här? Vad i skärde, vad fan? Kom igen nu, Robban. Jag får komma ut med en bil. Jag trodde det var Jonas Kruse. För han hade sagt att de skulle komma upp med rallybilen då, men han kom inte. Så då drog de ut en sån där Tesla. Och det där går som ett spjut. Nej, Skoda var det. Kör vi, brorsan. Jävla snygg Skoda! Fullt jävla fokus nu, gubbar, från start! Vi ska vinna idag. Det är nog att han vill vara en utav dem.
kör vi! Var med nu för du släpper upp domen pucken här nu. Nej, fan. Jävlar vad det smål, han har ont i pungen. Fan vad gott. Fan vad gott, nu ska du vara stolt alltså. Vad säger ni nu då, mål? Jag tänkte, jag tvekar inte. Det ska man inte göra som hockeyspelare. Jävlar vad det smål. Ja, det gjorde det. Jag trodde målvakten skulle drita ner sig där. Nu får du skynda dig, Tobias. Nu känner jag att jag är väldigt om med benen. Och skynda ifall du behöver ta fram sjukvårdsflaska. Ja, det går, alltså jag ryser. Ja, det går inte att beskriva känslan. Det är så gött. Det är så gött. Det är så gött. Vi får en god jul på er sen, Omar. Tjena! Jävlar, vilket snyggt mål du gjorde. Ja, det smal bra. Hej, Ari! God jul på dig! Tjena, Lukas! Vad tyckte du om målet? Ja. Jävlar, vad snyggt mål det var då. Kom igen nu då, pipen, för helvete! Robban, gör inte bort dig nu för fan! Ska gå upp alltså på publiken. Jävlar vad det satt så här. Vad fint mål jag gjorde va. Hej Ylva! Tjena jappa! Jävlar vad gött att sätta den. Ja, vilket fucking mål jag gjorde då. Ha? Tjena! Det jävla mål. Jajamän! Jag trodde ju målvakten skulle tappa punkturen för han började titta när puckjävel gick in så här. Han ryser så in i helvete. Uva mig. Vilket mål, fy fan vad gött. Jag bara gick, pan, boom, så är det bara jävlar. Vilket jävla blobbar, vet du. Alltså, jag är för bra för att spela hockey helt enkelt. Jag dansade tryckare med min gamla musikledare så jag fick mig av. Vi hade så jävla kul. Adam, du får komma hälsa på mig på söndag. Kom på söndag nu ska jag visa dig något fränt. Var det blåljus hemma så du får hjälpa mig så vi får igång den så det låter lite. Kom igen nu då, grabbar, ditt jävla yrväder! Jag kan säga så här. Hade jag skjutit den ordet så hade han inte haft någon punkt kvar. Nej du, jag kan skjuta så jävla hårt som målvakt. Jag blir livrädd varje gång. Ja. Är du stolt över mig, Erkan? Ja, jävlar vad det smalt. Snyggt mål du gjorde. Ja, på dig ja. Blir du för nervös eller? Ja, jag blir det.
Ja, det är för att jag är så bra. Ja, god jul på dig. Tack så mycket för förut. Ja, tack. Ja, jag var ju det. Jag var strykt då. Ja, jag såg det. Var det kryss här? Var det inte med alla benen på honom? Ja. En bra match, domaren. Mamma din är stolt över mig. Du borde åka till Sollefteå och till mig. Jag är stolt över dig. Ja, jag vet, Jabbe. Tycker du att det går bra? Ja. Han är så jävla hygglig era morvakt, tycker jag. Jag ger dem en kram förut och tacka som jag. Bra gubbar! Fy fan! Fy fan vad stolt jag är dig, Jabbe! Vad för jävla nu är? Det är ju bara en Martins lira idag, och det är ju Skån. Jag är inte för nära ögar. Säg på engelska. Jag kan inte. Nej, ta på svenska. Vi vinner med 7-2. Och väldigt stolt över er boys. Hade jag inte varit med i den här matchen idag, vet du fan. Vi hade vunnit mot det här grislag om. Men jag tycker vi hipp hipp! Hurra! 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 Vägge IK! Vägge IK! Ta tre poäng! Ta tre poäng! Vägge IK! Ta tre poäng! Ja, då är det du med! Vägge IK! Ta tre poäng! Hej, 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 hej! Vägge IK! Vägge IK! Ta tre poäng! Ta tre poäng! Vägge IK! Ta tre poäng! Fy fan, vilken klockren video. Ja, riktigt jävla bra alltså. Ja, det kan man nog säga. Kul att ni kom. Ja, vet du. Ja, det är så bra så det finns inte. Och ett stort tack, Joel, och kör lugnt till Stockholm nu, min vän. Så jag inte får göra att du är skadad, det vill jag inte. Men då återstår du bara en sak i Skåne. Ja. Tack så mycket. Fy fan. Den här kommer jag... Frågan är om jag ska låna... Nej, den här kommer jag inte låna ut, tror jag. Den är speciell, den här, så den behåller jag själv. Det står på den, Skåne och Joels bästa DVD-film. Ja. Stämmer det då? Ja, det gör det. Det gör det. Så vi får se vad del 2 kan bli om några år. Så stort tack, min älskade Joel, så hörs vi på telefon. Nu får jag nog ta med Anna, för nu ska jag gå till lägenheten och må gött. Så den här kan du få ta nu, älskade Joel. Hej då, puss och kram. Ja, det är så jävla underbart. Jag ryser den, Joel. Hej då. Jävlar vad jag ryser här nu, alltså. Det är helt sjukt! Vi hörs, Joel! Ta hand om dig! Vi hörs! Och mamma din nu så kommer hem! Vi hörs, Joel! Hej då, Segedal! Åh, fy fan! Ja, nu vet jag!
Det var så kommer aldrig en fejl. Jävlar vad det är.